Ett företag är aldrig bättre än sina anställda. Engagemanget, samarbetet och stoltheten bland personalen. Ett starkt ledarskap och ett säkert tankesätt. En kultur som skapar arbetsglädje, kundnöjdhet och lönsam tillväxt. Ahlström Munksjö är världsledande inom fiberbaserade material och levererar innovativa och hållbara lösningar till kunder över hela världen. Det har vi gjort sedan 1862. Vi värdesätter mångfald, vi stärker våra anställda och vi uppmuntrar personlig tillväxt och möjligheter att bidra till en mer hållbar värld. För oss är det viktigt att aldrig sluta utvecklas. Det är så vi blir en attraktiv arbetsgivare för skickliga och hängivna människor. Vi värnar om en säker arbetsplats och om en hälsosam balans mellan arbete och privatliv. Här får du arbeta i en miljö där vi är innovativa, snabbfotade och drivs av att ständigt utvecklas. Välkommen, Ahlström Munksjö,